bra kvinnliga artister de senaste åren. Har hon någonting som dagens pop eller rockscen saknar? Ja, det har hon. Hon är så himla hemlig och det är det som jag tror är tricket med henne också. Att man, jag har så otroligt svårt att få grepp om henne och det är ju såklart en av hemligheterna till varför man är lockad till henne, tror jag, om man är det. Att hon är så svår att sätta fingret på och ringa in. Det känns som att hon har ett helt eget universum. Mm. Och jag menar, vem blir inte intresserad av en sån människa? Jag tycker det är en superfågel det där. Där satt den. Har ni tänkt på en sak förresten? Om Kate Bush skulle gifta sig med George Bush, då skulle hon heta Kate Bush. Nästa punkt. Hur ska man egentligen betygsätta rockmusik? Vi har dagens Aftonbladet här. Och tittar man här så är det som vanligt 1, 2, 3 och 5. Men ärligt talat kanske mest 4. Den svenska kritikerkårens absoluta favoritbetyg. Nu ska vi utreda. Skulle rockens betygssystem kunna bli bättre? Vad säger Karin? Ja, framförallt mer utförligt. Det är det vi nog ganska många som tycker. Till exempel, jag har ett husorgan då som heter Hi-Fi och musik. Mm. Kanske lite oväntat tycker ni. Men de har nämligen utvecklat ett eget system som är fullständigt obegripligt. Det har tagit mig flera månader. Och då, de bedömer alltså musiken, hur den låter. Mm. Och sen musiken, hur den låter. Mm. Om ni förstår skillnaden. Och då har de två olika skalor. Jag förstår hur den låter. Ja, men till exempel Håkan Hellström här då, recenserar dem. Och då säger man, kan man titta att den är mycket bra. Men ljudet är, ska bedöms på en annan skala och det är normalbra ljud. Nej, inte ljud. Hi-fin. Ja, just det. Hi-fin är normalbra. Men sen har de på senare tid också lagt till en ny grej som är en gul box som flyttar mellan olika 1, 2, 3. Och den får ingen förklaring. Aha. Så att det är både liksom själva ljudkvaliteten och musiken och sen är det en obegriplig gul box. Men de har ändå tagit ett steg mot det mer utförliga än att bara slänga till en 4. Mm. Vi har faktiskt promenerat lite utanför åken för att kunna ta hjälp och inspiration. I veckan kommer det en ny svensk krogguide som prisar landets bästa restauranger. Och de betygsätter inte bara maten utan även dryck, miljö och en massa andra saker. Totalt kan man få 100 poäng men varje liten del kan man få liksom ett visst antal maxpoäng i. Och inspirerade av det här så ska vi titta på Studio Pops förslag till hur man skulle kunna betygsätta musiken. Här har vi på en 100-gradig skala. Melodi, text, omslag, hår, produktion. Hur säger man det? Virtuositet. Det är som man spelar bra eller inte. Angelägenhet. Mm. Ja. De har fått i hemläxa och betygsätta enligt den här modellen. Vi börjar med en debuterande band från Manhattan, nämligen The Bravery. The Bravery, Lisa. Totalpoängen för Bravery här, om vi ser enligt den nya skalan här. Den här skalan blev jättekonstig för att de hamnade någonstans kring 20 och det är inte alls med verkligheten överensstämmande. Jag hade också snällhatten på mig när jag lyssnade på skivan. Men de fick i alla fall högst poäng för sitt omslag. Det här, och det är alltså, trots att det ser ut som en orientalisk spya i någon slags tatueringsbok. Det tror jag ska vara en liten eldfågel, minsann. Jag tror att jag håller med dig. Jag tycker då alltså att det är fruktansvärt det där omslaget. Det är bara det att jag tycker att det är bättre än att de är på omslaget själva. En total. Och det hade varit att förväntas. Ja. Ja. Karin? Vad var frågan? Totalsumman här nu. Ja, alltså jag har väl om möjligt då ännu mer snällhatten på än vad Lisa har. För att jag har gett dem 44 poäng. Och då fick de högst på virtuositet därför jag tycker att de är så extremt genomförda i hela sin indie-grej. Mm. Och det menar inte jag kanske som något positivt nödvändigtvis, men de är så ifrån hemsida till texter till deras omslag så har de gjort satt på sig indie-hatten. Mm. Fast texterna måste vi prata lite om. Ja. Innan ni är Jonna.
Ja, jag skulle bara säga att jag nog, jag fick min slutsumma till 59, vilket då är högst här av alla, va? Mm. Men jag måste säga att den här skalan, jag blev också förvånad när jag räknade igenom alla mina poäng, att det var, jag tyckte inte slutsumman stämde egentligen med det jag tyckte. Inte alls. Jag tror att det krävs lite övning innan man så här, kan helt applicera den här på, ja, på recensioner. Men kort om texten innan vi går vidare. Mm. På ett ställe så står det, you put the broken, broken hearted, you put the art in the retorted. Mm. Jag vet inte, återslampad, ja, nytårtad, jag fattar inte. Poesistunden. Man får i snitt här 35, alltså betyder en solklar fisk. Det var inte alls snällt mot The Bravery. Nej, det kan de ha. Andra skivan som vi ska bedöma enligt den här fina poängskalan är Turning Point. Det är det andra albumet från USA:s absoluta nya kramdjur, Mario. Baby, good love and protection. Make me your selection. Show you the way love's supposed to be. Baby, snacka om Super Mario. Den här videon och singeln Let Me Love You är absolut den största framgången på flera år i amerikansk radio och video. Så med Mario helt enkelt. Låter inte han lite som han Usher? Lite. Ja, som helst. Jonna, totalpoäng här. Totalpoäng blev 53 från min sida. Just det, den röda. Mm. Lägre alltså än Bravery. Lägre än Bravery, och det är lite grann det som är förvånar mig själv. Men, alltså, det, men som sagt, 53. Lägst poäng fick han för hår och omslag, kan jag meddela. Jaha, okej. Okay. Det ser ut så här för övrigt. Karin, vad säger du? Han fick av mig 42 poäng. Jag tycker det här är provocerande innehållslöst på alla sätt. Så därför kan man tycka att det är ganska högt poäng i förhållande till vad jag egentligen tycker om musiken. Men om man ska titta på så här, är det en bra produktion? Ja, det låter väl bra. Alltså, men det är någonting så provocerande jävla meningslöst så att jag står inte ut med det. Ja. Lisa, men 42 poäng. Om vi säger, går in speciellt här på angelägenhet. Mm. Mario. Jag har nog aldrig funnit R&B-världen speciellt angelägen. Det är väldigt så här Desperate Housewives Brie Vandercamp som har den här perfekta ytan. Mm. Det är liksom samma sak, och det är inte så konstigt att hela den där genren, eller det är inte så konstigt att R. Kelly kissar på barn om man liksom måste vara så här perfekt alltid när man går till jobbet. Så jag ibland tycker jag, det är jättefint och proffsigt och så där, och väldigt så här Fame Factory, superduktigt och kan ta många toner och allt det där, men det är... Nu får du kissa på Mario, hur många poäng? Jag, nej, men jag hamnade någonstans vid 50 också. Han har ju en viss talang. Ja, och Karin, vad sa du nu jag glömde? 42. 42, det här blir ju snitt 51, det blir en fågel. Hoppsan, vad tasken är. Ni tycker förstås att det här är alldeles för okrångligt. Därför har vi utvecklat det här ett snäpp vidare. Och då undrar vi helt enkelt, vad passar Mario bäst till? Är det till fågel, fisk, vilt ska det här vara? Eller ost? Ost, givetvis. Vi får prata vidare om det alldeles strax. Ska vi träffa dagens gäst i Studio Pop, Fredrik Wadling. Fredrik Wadling är punkveteranen och monsterrockaren som blivit Sveriges folkkäraste utbörling. Ända sedan han fick sin första spruckna gitarr har musiken varit Fredrik Wadlings livlina. Från Göteborgsband som Straight Jacket och Liket Lever på 70-talet har karriären gått via Lädernunnan, Blue for Two och Fläskkvartetten till diverse soloprojekt. Jag sitter här och tittar ut genom mitt fönster. Med Tobetolkningarna på en skiva till kaffet från 1999 blev han både rösten Freddy med hela svenska folket och Grammis belönad. Nu har Fredrik Wadling, som lider av både tandläkarskräck och scenskräck men älskar filmskräck, kommit med ett nytt soloalbum med titeln Jag är monstret. Hjärtligt välkommen till Studio Pop, Fredrik Wadling. Tackar så mycket. Hur har dagen varit? Den har varit adekvat. Ja. Du har med dig din fina käpp. Ja. Vad är det för en käpp egentligen?
Jag ska väl föreställa en sibirisk tiger, tror jag. Mm. Jag har fått den av min numera tyvärr bortgångne vän Tom Benson. En fotograf som har porträtterat dig bland annat. Mm. Mm. Vad betyder han för dig? Väldigt mycket faktiskt. Det var väl den närmsta män jag har haft hittills, om man säger så. Mm. Av manliga bekanta, om man säger. Din nya skiva, den heter Jag är monstret. Mm. Du har fått massor med låtar skrivna av hela svenska popeliten. Per Gessle, Mao Skocko, Thomas Öberg, Bob Hund, Jocke Berg, Kent med flera. Titeln var kanske extrem för många artister, men inte för dig. Nej, inte så direkt faktiskt. Men det beror kanske lite grann på att de tänkte på att jag har spelat Frankensteins monster på teatern. Men å andra sidan så redan under punkperioden så gjorde jag något som heter Freaks. Mm. Så på något sätt tar upp den här biten lite grann. Just det, tillsammans med ditt band Cortex som du spelade med på. Correctly. Det här monstertemat, varför återkommer det hela tiden i din karriär? Och i ditt liv, för jag vet att det jag tror att det är nog mer bara by accident. Jag har en känsla av att det är inget jag direkt letar efter, om man säger. Mm. Det blir väl så bra. Ofta så hamnar man under en sorts stämpel. Och tydligen har jag hamnat där kanske. Men du har ändå ett intresse. Hemma så har du väl kanske, du har döpt en katt i Frankenstein och du har 2000 skräckfilmer på hyllan. Han lever upp till det namnet, kan jag tala om. Så det finns en anledning till att han heter det. Men han är mer död än levande kanske? Nej, men han är väldigt sammansatt. Ja. Om man säger, en sammansatt katt. Mm. Vad finns det i världen av skräck och monster som du tycker lockar? Till exempel en bra skräckfilm kan vara som en berg- och dalbanefärd, liksom en rollercoaster ride. Man blir lite, ja, det är en massa adrenalin och det är på sätt och vis är det väldigt lustfyllt också på något sätt. Mm. Det är väldigt kul att titta på andra när de tittar på skräckfilmer. Hur då, berätta? Och se hur de reagerar så här en liten, kanske. Det kanske är lite sadistiskt, jag vet inte, men det är i alla fall roligt att se ifall man själv har sett filmen och typ och se hur andra liksom välter. Ska vi se här. Sorry. Här har vi lite minnesbilder när du själv spelade Frankensteins monster på Stadsteatern i Göteborg. Just det, för det är 6 år sedan. Hur var det att gå in i rollen efter att liksom ha läst boken, sett filmerna och så? Hur kändes det? Man får ju försöka glömma bort att man är det man är i vanliga fall. Liksom så här, försöka liksom tänka sig att man är någon sorts nollställd enhet. Så, här, liksom. så får det gå därefter. För att jag har ingen, I'm not an actor, I'm a tractor. ett monster så här. Utanförskapet är ett klassiskt tema i rockmusiken. Och även ett monster kan ju kanske ses som en form av utanförskap inom, eller kanske lite utanförskap extreme. Ja, men nu vill det. Men egentligen så är väl varje människa ett monster på sätt och vis. På vilket sätt då? Jo, för att alla är individer liksom. Alla människor är ensamma i stort sett. Både, jag menar, när det verkligen gäller. When death comes knocking at your door, you are alone. Mm. Definitely. Så att ofta så tror jag liksom att man har lättare att identifiera sig med monster på sätt och vis än med vanliga människor. Därför att det finns alltid någon anomalitet man själv har som man går omkring och bär på som man liksom tycker inte känns helt kosher. Mm. Hur var din uppväxt, Freddy? Du nämnde tidigare sången The Freaks. Mm. Det var ett sådär jättekul kanske. Men sen på skolan var ju mycket märkligt ställe alltså. Mm. För det var lärarna som mobbade, inte eleverna så mycket, men de följde ju på i och för sig. Mm. Du blev väldigt tyst i skolan. Ja, det var inte mycket det att käfta emot där. Nej. Nej, men det var inte mycket det att säga någonting och det var ingen som lyssnade heller på vad jag sa. Jag slutade ha en konversation utåt och inåt. Mm. Och sen kom punken. Nej, sen kom
rocken då. Eller musiken har alltid funnits där, men... Mm. Jag tänkte på att från att gå omkring och vara tyst av den här upplevelsen om skolgången och sen... Ja, fast sen jag började ju faktiskt innan punken alltså. Ja. Man kan ju säga att det var en sorts punkhandling, kan man säga. Det kan man säga. På vilket sätt? Jo, i och med att jag inte kunde spela liksom. Mm. Och ändå ville spela. Så var det ju liksom, för att det funken rörde sig mycket om det att även om du inte kan spela så ska inte det hindra dig liksom från att liksom uttrycka dig. Om du nu känner för att göra det, om du har ett behov att göra det. Och det var väl det som kom fram där. Du har hållit på med musik i 30 år nu, eller lite mer, till och med än 30 år. Och du har ju inte bara provat på rock och punk, utan det finns ju allting i din repertoar, både jazz, visa, pop. 1500-tals musik. Eller 1600-tals. Just det, då har du dessutom spelat in också. Mm. Vad tycker du, om du tittar tillbaka på allt det du har gjort, både på skiva och på scen, så vad känner du är de största stunderna? De största stunderna är, förutom Dowland, det tyckte jag var väldigt roligt att göra. Och sen så gjorde jag tillsammans med Mats och Morgan till exempel. Gör Zappa-tolkningar. Ja, just det. En tribut till Kapten Bifort. Just det. Som jag tycker blev väldigt bra. Det var väldigt roligt att göra. Sen så var väldigt roligt att göra den här plattan som vi har gjort nu. Mm. För det är mycket leklinjer och mycket snickarglädje liksom så här. Och lite glimten i ögat, eller en hel del kanske. Mm. Du, sista frågan. Vad gillar du med vår gula studio förresten? Jo, otroligt. Fast man får ju vissa tankar så här. Tänker så här. Det ser väldigt som äggtoddy. Som en äggtoddy. Det är cool. Ja, det kanske det gör. Tack för att du kom till Studio Pop, Fredrik Warling. Tack så mycket. Tack. Vi får lätt för oss att det här med rockmusik, det är någonting i sig ungdomligt. För att de flesta musikgenrer, de föds just bland unga människor. Men i själva verket så är det ju bara en generations musik. Efterkrigstidens, alltså vad elgitarren var för de generationerna. Du hade ju redan saxofon och klarinetten varit för de tidigare. Och dragspelet för de som var unga runt sekelskiftet. Och rockmusiken kommer inom några årtionden att ta sig in även på ålderdomshemmen. Entombed kommer att gigga på Plävnagården och så vidare. Därför att det här med musiksmak, det visar sig, det är någonting man tar med sig genom hela livet. En anledning till att vi blandar ihop det här med rock och ungdomskultur, det kanske har att göra med att de föddes ungefär samtidigt och också gick hand i hand i sin revolt mot det etablerade samhället. Men kanske blir musikens möjligheter att uttrycka den här typen av revolt och attityd mer och mer begränsade efter hela 1900-talets stora utforskande av de musikaliska möjligheterna. För antalet toner och röstlägen och rytmer och instrument och så vidare, det är ju trots allt inte helt oändligt. Och vid sidan av den här livsstilsmässiga aspekten på musiken så finns ju faktiskt den rent musikaliska, den som måste överleva på helt egna villkor. Så att den här utvecklingskedjan ifrån ungdomsrock till gubbrock och vidare till tidlös musik, den är egentligen inte särskilt konstig. Vi hade precis samma med Dixieland-musiken som var ungdomsmusik på 20-talet. För bebop-generationen på 50-talet så var den gubbjazz och sen så småningom så blev den tidlös. Och opera idag är en genre som överhuvudtaget nästan inte alls förnyar sig. Den är närmast stendöd, men den ger kanske massor av musikalisk glädje ändå och utan att ställa livsstilsmässiga krav på de som lyssnar på den. Rocken, den är idag en del utav det etablerade samhället och så är också dess egen värdering att den ska vara någonting ungt och häftigt. Och hela den här tanken på att det är en oändligt förnyelsebar musikkälla, den måste även den anses ganska medelålders och etablerad. Kanske är det just den som dagens ungdomar eller nästa ungdomsgeneration kommer att revoltera mot. Tack, Fredrik Lindström, för de orden. Ja, allra sist idag, du har ju då berättat att George Bush, alltså den amerikanska presidenten, att hans iPod innehåller 250 låtar. Det är någon som av någon underlig anledning har kommit på det här och också kunnat studera låtlistan som består av, ja, Lisa. John Fogerty var det nästan rakt igenom, va? Nej, 250 John Fogerty låtar. Mycket amerikansk rotrock, lite country och så här.
Tror ni, för det första, innan jag frågar lite till, tror ni att det här kan vara lika planterat? Det påstås ju det att Vita huset har en image-strategi. Att först säger man till att Bono kan bli chef för Världsbanken. Sen läcker vi ut det här med president Bush iPod-lista, att det här ska förringa. Det vore väl inte ett dugg konstigt. Han är ju desperat behov av en makeover. Så att, varför inte? Fogarty är ju ett konstigt val som de också har konstaterat, ja. I och med att han var på Demokraternas